Mackie, va? Vad sa du? Jag har ingen Mackie. Load. Jo, men det är DMR-en. Fan också. Tänkte ta med mig oliver till imorgon, men jag har redan börjat slakta dem. Så jag ska försöka fler. Skitgoda. De liknande som vi käkade när jag var på Björn, kommer du ihåg den? Vad är planen inför imorgon då? Talla, julen. Talla, ska vi skicka invite till Isma? Men vi testar Rebirth sen, eller? Han kommer också, han spelar bara 2-3 matcher. Han ska levla en Psycho Bomb. Luigi, kan du hoppa ut? Vänta, håller på att döda. Jaha, nej, ska levla min... Okej, okay, nej, sorry. Ja, nej, jag läste inte det. Right. Alla har sina smak. Growl... Nej, han kör bara 2-3 matcher sen. GG. Mac 10. Vart är min... Han går in, kör några matcher och då har han ut. Val kommer jag inte köra. Alltså jag gör om den till den där shotgunen. Det är pushigt av. Jag har inte haft en frakvete. Det var Tony Kau på plattorna. Ui, kan du köpa på poeten? Nej! Där har hon nog kopplat på poeten. Nej, vet du, jag var på två affärer. Och du vet att raketerna är förbjudna. Så det blir ingen roligt. De har samma som de där fjut... vulkaner och flugor. Om inte du köper de här stora tårtorna. Ja, det är det jag tänkte om vi inte skulle slå ihop oss och köpa en sån där stor tårta. No te acuerdas que la vez pasada yo compré una. Släckte upp en massa. Llega la popo, inte den där multa, va? Nej, det är tillåtet. Raketer däremot var tvungen att ansöka om tillstånd och skit. Fan, Sverige är så jävla fjantig så det är inte sant. Välkommen till The Peco Era. Alright, var ska vi landa? Vi med utan en sport. Talla, din mic har blivit lägre nu. Vad hör du? Nu. Ja, vi tar den där hörnen då. Någon bitchelle. Okej, en landa under dig, Luigi. Yes, en Mac 10. Nej, ska du? Grå? Nej. Vanlig.
Did you back me up? Did you back me up? Ja, jag gick andra hållet. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Jag har mitt vapen nu. Finns en låda jo. You wipe. Oh. Damn, Talla. Talla, du behöver ju plates, eller? Ja, tack. Eller nej, förresten. Skit i det, jag har. Aha, vi har cash för att köpa ut våran loadout. Vad säger ni? Okej. Okay. Jag behöver 400 till. Bra med. Vad är det? Kom här. Där borta. Jaha, där bakom. Talla, du har 10. Ja, nu har jag den. Ja, skitsamma. Det, vi har redan fått den. Gasen kommer. Det är folk här inne. De är inne. Är ni med på att döda? Jag har en snipervapen. Ej, vad fan, där ligger min brysja. De är här framför dig, alla i dörren. Det är han som ser matte. Är det er de skjuter på, eller? Nej. Inte på mig i alla fall. Aha, de battlar med gas. Jag sänkte en. Jag downar den. Oh, he dead. Det känns som de kommer bakom mig. De är overflås. Oh, jag behöver skott. Jag ser ingen ovanför. Där. Där, under er. Där. Jag tar gatto. Thank you. Han gick ut, va? Kom här. Kom. Down nine. Motherfucker. Det är till här, han är uppe bakom mig. Sorry, jag hann inte. Kan ni säga att den här var, en andra? Var inte så glad? Ja, de brukar inte vara. Han bara, motherfucker. Dödar ni han som dödar mig? Ja. Ja, jag dödar han. Vad kan vi ta ut dig här? Eller är du Gulag? Gulag. Kommen! Ja, Lygi här, köp ingenting. Du får... Här, köp loadout. Eller vänta, fanns inte en tjorre där? Nej, där i mitten, i Dangerous. Jag har redan köpt den. Talla, kom hit! Jag ja, det fanns en tjorre, kör. Varför tog ni inte eran loadout? Här, Lygi köpte den. Nej, eller? Lygi har den. Köp UAV, köp UAV. Lygi har förlorat den i kanten. Vapen kommer. Let's go. Ja, varför släckte ni den där? Jag bara slängde den, jag kollar inte på tiden. Är de här inne? Nej, vad fan tröck jag? De är uppe. Någon som vill ha sniper, varsågod. Nope. Okej. Vi tar tillbaka den nu. Jag är bakom mig. Det är någon som droppar in. Jag tar min bärs. Ja, jag ska också hämta min bärs. Shit, gasen kommer, gå upp. Hej till. Hej på dig. Han är en halud här, Paul. Är det någon som har RPG? Han har saludar, Gardo i Vladimir. Thank you. Fan, taket hade varit bäst alltså. Finna upp till taket, eller? Ja, vi gör det, vi gör det. Kom här då, följ mig. Det går inte att gå upp här. Nej, det är sant.
Vi måste upp Gardos. Då går vi ner istället. Eller ska vi stanna? Ska vi chilla här eller? Där, kan man hoppa upp på hit? Andra våningen. Fan, jag har bytt sensor. Tredje våningen. Han kollar på oss. Där. Vi har flyttat på mig härifrån. Där är det fan självmord. Det går att gå in i huset här. Det finns folk nedanför oss också. Okej. Oh shit. Okej, frio. Man, om det vore folk på taket har de dödat oss för länge sedan. Backa. Han står snaggad hit, ingen idé för mig att kolla. Var är han, Luigi? Tredje våningen. En där röda spår. Ska vi se, vad fan är jag? Precis, där. Tredje våningen. Han kollar. Jaha, det är den där. Jag flyttar. Pero kom in här. Mm. Vänta, jag har RPG. Yes. Garo här. Härifrån kan vi skjuta dem. Down. Nice. Kom in. Elimination. Var det, Garo? Han dödade snipern. Är det någon som har RPGs? Jag har en RPG här. Jag tar den här. Det har en skott kvar. En kvar hade den. Ingen extra då. Aj, vi borde gå upp på det här huset där. Han ger sköld. Är det någon som har C4 eller granat? Han är nere. Okej, det går inte att wallbang. Det kom folk här nere från innan. Jag kan du pusha själv. Den snubben som hoppar in där. Gå inte upp, Tala. Han är där och väntar bara. Vänta. Jag slägger in en stun. Ingen träff. Fick du träff? Nej. Han hoppar över alltså. Där, här framför oss. Han är nere. Jag kastar in en granat. Han är knäckt. Bra. De måste hoppa. De min gång sen. Jag plejtar. Det finns en C4 där. Hoppa. Det här nere. Någon dog. Han hoppar ut här till vänster gatan. Jag såg honom hoppa här. Ja, shit. Alla är där nere. Jag downar en. Han är där. Nej, det är olega. De kommer dö i gasen. Okej, liv. De kommer dö i gasen. Jag backar till dig, Tala. Nej, jag lämnade ifrån mig min. Jag går upp på andra våningen. Nej, sämst. Jag lämnade ifrån min gasdäm. Han är där i alla fall, där jag dog. Till vänster. Längst ner i klippan. Grabbar, jag fixar det här! Nice. Vart var de? Nej, han var där vid klippan som du sa. Mm-hmm. Det var bra info, Garron, bra info. Blä! Hej, Tavarico!